tittade bort i Västsverige och i mitt mellersta del av landet så är det nog ganska lugnt just som det ser ut för stunden. Däremot så i Östersjölandskapen så har det börjat blåsa ordentligt och fläktvis från i stort sett Blekinge upp till Gävle så är det ganska tuff vind och det snöar ymnigt. Så att, jag skulle tippa på att det är väldigt kallt med tanke på temperaturen också. Och väldigt halt skulle jag säga i större delen av Östersjölandskapen. Mm. Har ni redan nu fått höra om några större olyckor eller några stopp orsakade av olyckor? Nej, peppar så har det verkar som att de flesta har hörsammat att ta det lite lugnt i starten av dagen idag. Men vi märker att eller har sett att det finns en hel del såna här sammanstötningar mellan typ buss och personbil, lastbil, personbil i det mindre vägnätet. Dock inget större allvarligt som det ser ut än så länge. Järnvägstrafiken då? Järnvägstrafiken, där har vi ställt fyra banor i Östsverige då. Och det ena är Västervik, Linköping, Kalmar, Linköping och nere vid Oskarshamn-Berga samt även också mellan Nynäshamn och Ösmo. Och där ersätts det med buss. Och det har att göra med att ren säkerhetsförebyggande därför att det finns risk för att det finns träd och annat som far över kontaktledningen och då blir tågsätterna stående ute på spåret respektive nere då i södra delen av landet där det inte är eldrift då där, så kan det falla träd över spåret. Mm. Med tanke på de stora snömängderna igår har det varit ett intensivt jobb för plogarna i natt eller? Absolut, de har varit ute och jobbat löpande hela tiden för att försöka hinna få undan innan det blåser igen. Det här är ett neverending jobb när det är den här typen av väderlek. Mm. Men chanserna till en bra flytande trafik får ses som bättre idag än igår då? Ja, så vi hoppas ju på det och sen så är det ju så att det är fortfarande sportlov på många håll och kanter så att det är lite färre bilister ute idag än vad det var igår.